Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Välkommen till en ny vecka och en ny video. Jag tänkte jag skulle prata om de 10 böckerna som jag ska läsa 2019. För er som har varit här och hängt på kanalen så vet ni att jag har en väldigt lång lista av olästa böcker i bokhyllan. Jag tror det var i början av året var det 177. Jag kallar den här bokutmaningen för Damma av 2019. Och jag har gått igenom den här listan och försökt få någon slags prioriteringsordning. Och jag har hittat 10 böcker som jag verkligen, verkligen vill läsa i år. Om det blir av vet jag inte. Men det här är i alla fall ambitionen. Jag tänkte jag skulle berätta det för er om vilka det är. Jag fick inspiration till den här videon av Staffans dotter. Jag länkar hennes video ner i beskrivningen så kan ni titta på hennes böcker som hon ska läsa. Som hon har tänkt att läsa. Jag kan nog inte gå igenom dem som så jätteingående för att jag vet att jag bara är intresserad av dem men inte riktigt vet, har liksom inte riktigt koll på vad de verkligen handlar om förutom att jag är intresserad. En gång i tiden visste jag vad de handlade om, men nu har jag glömt bort det. Men vi får se vad det blir. Jag har 10 stycken böcker här som vi ska gå igenom. Vi kör igång. Jag kommer i alla fall rabbla upp de här 10 böckerna utan någon slags ordning. Utan jag bara tar dem så som de ligger. Och när jag läser dem under året vet jag inte. Men jag tycker vi ska börja med en serie som jag tycker att jag vill ta mig igenom i år. Och den här serien pratade jag om för ett par videor sedan. Och det är den här serien, Inka-serien. Där första boken heter I Pumans skugga och andra boken heter Stad av guld och så tredje heter I ljuset av Machu Picchu. Det jag vet är att det här historiska roman skriven av A.B. Daniel. A.B. Daniel. Det jag vet är att det är historisk roman om Inka och Peru och Spanien invaderar. Det här är på 1500-talet. Och någonstans där ska det vara också en episk kärlekshistoria. Jag har läst den här en gång i tiden. Minns att jag tyckte om den, men av någon anledning fortsatte jag inte. Så jag tänkte att jag skulle läsa om den här boken, så det blir en omläsning. Och sen så blir det resten av serien. Någon gång ska jag ta mig igenom det här i år. Och det är 3 böcker, så jag räknar dem som 3 böcker, inte som en. En annan bok som jag tänkte jag skulle läsa igenom, ta mig igenom i år, är en extremt... Alltså det är en tegelsten utan dess like. Jag vet inte när jag ska ta den, men jag tänker att den här är en typisk semesterbok som jag kan ta med mig under sommaren och försöka ta mig igenom. Och det är den här. Himlakroppar av Eleanor Catton. Som ni ser, alltså den är... Det är fruktansvärt. Och jag menar... texten är ju... Okej, de är inte så... den är inte så... Det är inte så liten text, det är en vanlig liksom pockettext. Men i alla fall, jag ska kolla hur många sidor det är. 1112. Om vän inte räknar med tack. Författarens tack, det läser jag oftast inte. Men 1112 sidor. Jag tänker, kanske sommar, vad den handlar om. Jag ser att det är 1866. Sen vet jag inte. Det är något mystiskt, gåtfullt som stjärnhimmel. Jag vet faktiskt inte riktigt vad den handlar om, förutom att jag har varit intresserad av den jättelänge. Men på grund av tjockleken har jag inte tagit tag i den. Men jag tänker att det är sommar snart, så kanske i år är det året jag läser ut den här. Jag tänkte jag skulle avsluta serien om hon, den här Lou Clark. Jag har läst första boken, Livet efter dig. Jag har Arvet efter dig hemma. Jag har inte läst den, jag har haft den 2-3 år i bokhyllan, men jag vill läsa den för nu har ju tredje och sista delen också kommit ut, så det finns en serie som är komplett och jag gillar ju sånt. Så jag tänkte att jag skulle läsa den här boken och lyssna på tredje boken. Och måste ju liksom ta tag i den här, för jag gillade ju första boken, Livet efter dig var ju fantastiskt bra. Så Arvet efter dig måste jag också få ta mig igenom, så det hoppas jag på. En bok som jag tjatat om känns det som att jag ska läsa hit och dit hela tiden. Sen i höstas tror jag, fast inte gjort så, det är ju den här boken. Du, av Caroline Kepnes, den här riktigt rysare som har blivit serie, är det va, på Netflix. Jag ville ju läsa den här innan jag tittar på serien. Och
nu banne mig ska jag försöka göra det. Det måste bli av i år. Det här är ju en riktig creepy kille som förföljer en tjej, har jag förstått. Och den är skriven på ett obehagligt sätt, liksom, att han pratar om dig, liksom. Så det här måste jag ju läsa snart. Ännu en omläsning, men som fortfarande ingår i bokutmaningen, är den här. Goda Omen av Terry Pratchett och Neil Gaiman. Nu ska det här bli en serie på 7 delar, om jag minns rätt. Jag vill ju gärna läsa den igen, för jag minns att jag tyckte om den, men ändå var jag inte jätteimponerad, men jag undrar vad jag tycker idag. Och jag är ju väldigt stor fan till Neil Gaiman. Det som är roligt är att jag ska faktiskt läsa den här nästa månad som en read-along tillsammans med Vainats bokhylla. Jag länkar hennes video till hennes TBR för maj, så ni... Ja, april-maj. Ja, maj, så får ni se. Så vi ska göra en read-along. Vill ni hänga med så får ni gärna kontakta oss och får ni läsa med oss. Vi kommer dela upp den här i ungefär 4 delar och så läser vi och så pratar vi om den varje söndag. Så har upplägget varit hittills med våra read-along. Så jag hoppas att det blir samma. Men vill ni vara med på en read-along med av Goda Omen, så kör. Det handlar om gott och ont och en unge i mitten som man inte... mänskligheten liksom ligger på axlarna på en 11-åring. Är han ond eller är han god? Och så har vi en demon och en ängel som försöker figure it out. Tror jag. Och så tänkte jag skulle läsa ett par klassiker. Men då menar jag inte klassiker som i Charles Dickens klassiker, utan är lite modernare klassiker. Och en av dem är den här. The English Patient. Den engelska patienten, tror jag den heter på svenska, va? Michael Ondaatje, tror jag han uttalade. Jag vet inte jättemycket vad den handlar om, förutom att det här är en episk kärlekshistoria. Och så när det händer saker. Yay! Det finns en film, den ska också vara riktigt grym. Jag vet att mina föräldrar älskar filmen, jag tror inte de har läst boken. Men jag tänkte att jag läser gärna boken. Och det är en sån här bok som jag känner att jag vill ha läst liksom i mitt liv. Och jag hoppas att jag skulle få det 2019. Hoppas jag att det är året jag läser den. Har någon annan läst den? Vet ni vilken jag pratar om? Det är kul. En annan sån här modern klassiker som jag tänkte ta mig igenom är också en bok som också har blivit filmatiserad. Och det är den här. Stekta gröna tomater. Av Fanny Flagg. Det är också sån här som alla har sett filmen, alla älskar den. Jag är ju mer bokfanatiker, så jag vill ju helst läsa boken innan jag kollar på filmen. Och det är lite så, jag hoppas ju på sån här djup relations, hederlig relationsdrama och få följa med. Jag vet faktiskt inte exakt vad den handlar om. Jag ser att det är ett café där, så de här kanske äger ett café eller något, jag vet inte. Men jag vet att jag vill ha den här boken läst någon gång i mitt liv, och jag hoppas att det är i år, tänker jag, skulle ta tag i det. Jag vet att den här boken, jag köpte den här boken förra sommaren när vi var på Vift. Det är en sån här biblioteksbok som jag kunde köpa på second hand. Såld av Vadstena bibliotek, står det. Så det är ganska kul att ha det. Den köpte jag från second hand, jag har inte snott det från Vadstena bibliotek, jag lovar. Men hoppas på att få läsa den. Har ingen aning vad den handlar om, som sagt. Sista boken som jag tänker att jag ska få läst i år är en bok som också har blivit en tv-serie, en väldigt stor, känd tv-serie. En roman som vars författare jag tycker om har läst ett par stycken av. Och den här tror jag är riktigt bra. Det är Stora små lögner av Liane Moriarty. Jag har också lite svagt vad den handlar om. Men det är också såna här hemligheter och bästa vänner och lalala och intriger och jag vet inte, men lite sånt där. Och det är väl trevligt. Jag tycker om Liane Moriartys böcker. Jag läser dem gärna. Hon är inte en av mina favoritförfattare och så, men jag läser hennes böcker gärna. De är lätt smälta och intressanta, och jag tror att jag avskyr en av hennes böcker. Men annars har jag gillat de andra. Så den här vill jag läsa innan jag tar mig an tv-serien. Som heter också Stora små lugner, tror jag. Ja, det ska bli kul att få
ta mig igenom de här. 10 böcker jag hoppas på att få läst i år alltså. 10 böcker jag ska läsa i år. Det känns skönt att jag har ju en lista på 177 böcker som jag äger i, här hemma som jag inte har läst. Så det känns skönt att få göra delmål i det här stora målet. Och jag tror att det här är en bra inspirations... Ja, men det tar tag. Jag kommer självklart läsa andra böcker medans. Jag kommer lyssna på böcker. Men det är de här böckerna som jag hela tiden återkommer till som jag är mest sugen på varenda gång jag ska liksom ta tag i en ny bok. Så jag hoppas jag får de här läst. Vad tycker ni? Ska det bli spännande? Tycker ni att det ska bli lika spännande som jag tycker det ska bli att läsa de här? Vad tycker ni? Har ni läst några av dem? Vilken ska jag börja med? Ge mig gärna tips och råd för någon prioriteringsordning här också. Annars så tackar jag för mig. Vi syns nästa måndag. Glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal. Ha det så bra. Hej då!